Det mest konkreta som jag ser det och de som jag pratar med inom organisationen är dess enkelhet och att alla kan använda systemet och det är inga problem. Oavsett var man är i världen så kan man gå in i systemet och titta. Jag heter Carl-Johan Salomonsson och jobbar här som logistikchef på Nordkalk i Sverige. Nordkalk är ett företag som är verksamt i stort sett i hela Europa och vi tar fram och tillverkar olika sorters kalk. M-Scales har hjälpt oss med att få en enkelhet i våra system när det gäller vägningar av våra fordon och de leveranser vi har till våra kunder. Ett enhetligt system som alla inom organisationen kan använda. Det är för att snabba på processen, att kunna jobba enklare och snabbare med de saker vi håller på med. Och i det syftet så var vågsystemet ett väldigt viktigt del i den biten. M-Scales fungerar för stunden som ett separat system. Vad vi jobbar med är att försöka integrera det med våra andra system, vårt affärssystem och våra ekonomisystem för att kunna få bättre information, bättre statistik och bättre uppföljning. Fördelen är att vi har hittills fått mycket bra hjälp och att det fungerar att jobba utifrån så att säga, och inte behöva vara på plats. Och det har hjälpt oss väldigt mycket med tidsbesparingar och så vidare. Och vi har kunnat liksom vara behjälpliga själva utifrån Lahtis önskemål och krav. När det gäller den frågan så är det ju viktigt då att man har en kontroll via så att säga, själva systemen. Att kunna använda en lokal aktör som kan vara behjälpliga med programvaran och även vissa hårdvarufrågor som vi behöver lösa på plats. Så att säga. Vi valde M-Scales på grund av dess enkelhet och en bra kontakt med leverantören. Och de var oss behjälpliga på de önskemål vi hade. Och samtidigt så jobbar vi då parallellt hela tiden med att utveckla systemet. Och titta på gemensamma lösningar för att det ska vara bäst för Nordkalk. Jag skulle rekommendera M-Scales på grund av dess enkelhet.